Lettland, det mellersta landet av de tre baltiska staterna. Lettland är ett lågland, nästan hälften av landets yta täcks av skog. Mestadels tall, men här finns också en del björk och gran. I Lettland finns också många sjöar och floder. Längst är floden Gauja. Landets huvudstad, Riga, är även landets största stad. Här bor det ungefär lika många människor som i Stockholm. Och det är många nationaliteter som samsas här. Bland annat letter, ryssar, vitryssar, ukrainare, polacker och litauer. För att bli lettisk medborgare måste man först lära sig lettiska. Sedan 1991, då Lettland blev ett fritt land, har Riga utvecklats till en allt modernare stad. Floden Daugava delar